Jag heter Josefin och kommer från Plans ungdomsråd. Jag befinner mig just nu backstage på Faddergalan där diverse artister springer runt och äter frukt och förbereder sig inför galan ikväll. Jag står här tillsammans med Julia Grip från ungdomsrådet som ska medverka på galan ikväll. Hej Julia! Hej hej! Hur känns det inför ikväll? Det känns jättebra. Alltså det känns verkligen, det ska bli jättekul. Vad ska du göra på galan ikväll? Jag ska prata lite kort om barns deltagande och barnkonventionen som nu fyller 20 år i år. Så det är lite extra. Och vad jag förstår, ska du prata lite om planstyrelse där du även sitter med, eller hur? Ja, det ska jag. Hur är det att sitta i planstyrelse med alla de här som bestämmer saker i plan? Det känns jättebra. Det känns verkligen att alltså, vi påverkar på riktigt. Och tanken är ju också att vi ska fungera som en länk mellan ungdomsrådet och styrelsen. Så att, det är verkligen en viktig roll. Och det känns bra. Låter coolt, men lycka till ikväll. Jag tror att det kommer gå jättebra för dig, för jag såg att du var jätteduktig på genrefet. Jag hoppas det kommer gå bra. Titta på Julia på Faddergalan ikväll 20.00 på TV4 och se mer klipp på faddergalan.se och pur.webblogg.se.